ett hallå allihopa och välkomna till Lilla Sportspegeln som sänder sitt sista program ever, för alltid, Toto-finale. Alltså i det här formatet, paketeringen, ja ni fattar. Men Lilla Sportspegeln har ju funnits i massor av år och sett jätteolika ut genom åren. Ja, så är det. Det började 1983, för en sådär 34 år sedan. Lilla Sportspegeln med svenskt mästerskap för radiostyrda minibilar. Hej och välkomna till Lilla Sportspegeln, ett nytt halvtimmes långt program här i TV2 varje måndag 17:15 utom under skollovstiden. Nu tror jag att den funkar. Även om jag inom de viktigaste av kretsar anses vara Mr. Lilla Sportspegeln, så är det ändå så att genom tiderna så har det varit en och annan profil och programledare som frontat programmet. Jag tänker att vi kikar på några av dem. Vad säger om jag får igång den här nu då? Hej, välkommen till Lilla Sportspegeln. Som vi ser har vi massor av gäster i studion idag. Här! Det här blir jättefint. Det är den snyggaste flagga jag någonsin har målat. Vilka tycker att Marie inte ska få åka med vinnaren till England? Hjärtligt välkomna till Fjolimpialen och våra direktsändningar från finalen i myggskytte för grodor damer. Hoppa det. Bra, André! Bra, André, vad duktig du är. Ja, jättebra! Hemma damer 4-1 i torsdags och igår kväll blev det aldrig spännande. Hej! Jag sitter här och läser lite sportnyheter. Jag brukar göra det en del för vuxna alltså. Men annars är det alltid ändå Lilla Sportspegeln som är nummer ett. Och jag är ju den nyaste programledaren i Lilla Sportspegeln. Och har inte varit det så jättelänge. Men har ändå massa härliga minnen. Framförallt förstås alla härliga barn som jag fått träffa. Och alla spännande sporter jag fått prova på. Både spännande, roliga och ibland lite läskiga också faktiskt. En sak som jag kommer ihåg lite extra, det är ett reportage från mina hemtrakter från Hälsingland som handlade om en sport som ett gäng hade hittat på helt själva. Raggsocksbandy. Det var någonting alldeles extra. Där ligger höladan, 100 år gammal. De spelade raggsocksbandy hemma hos Lars, men det blev repor i golvet så de fick låna Lars pappas lada. De 8 spelarna i ligan, alla i 10 år, Jimmy, Johan, Rickard och Patrik. Och nederst Mikael, Oskar, Lars och Niklas. Okay. Alla 8 har spelarkontrakt med Lars. Och Lars har ordning på hela ligan i sin perm. Kan man byta lag och sådär? Ja, du ser det här räcker ju i 3 år, det här kontraktet. Så efter 3 år kan man byta. Okej. Okay. Utrustningen har de gjort själva. Raggsockor på fötterna, frigolitplattor som benskydd som sitter med halsdukar, en gammal racket och plockhandsken. Det är en gammal mattebok hoptejpad med en keps. Fungerar perfekt. 6-6 i finalen där. Men Lars som har dominerat hela dagen. Avgör finalen och det blir 7-6. Nu i veckan spelas ny omgång i raggsocksbandyn. Tjena Stefan! Tränar du också? Det visste inte jag att du... Nej, men det händer ibland. Ja, alltså det ser bra ut. Tack! Alltså kanske en liten bit kvar till de här. Nej, jag ska inte vara sån. Nej. Jättebra, Stefan, att du är igång. Ja, det är jätteroligt att träna. Ja. Ska du köra lite viktigt själv? Ja, men jag tänkte ha en riktigt tung sådär. Tyngsta. Alltså du skulle...
Fast ska du inte värma upp först? Ta den här. Vad skrattar du om? Det är jätteliten hatt. Men börja med den här. Okej, okay, jag kan börja värma upp lite. Hoppsan! Inte lätt att bli stark. Nej. Som till exempel alla häftiga idrottsstjärnor som vi har träffat i lilla genom åren. Kolla in det här bara. Hon har vunnit allsvenska skytteligan, fått diamantbollen och blivit uttagen i världslaget. Har du någon tjej? Ja. Hur har du lagt upp taktiken nu då? Ja, försöka hålla linjen bra. Ta något djupt andetag så kom igen nu. Det här är första gången. Du ser ut som en riktig hockeylirare tycker jag. Ja, men det kommer inte alls gå bra. Är du också duktig skridskåkare? Ja, det är så jag klarar mig i alla fall på hockeybanan. Det är det. Det är roligt med att man är ute hela tiden och det går fort och så. Det tycker jag är skojigt. Har du några bra tips för dem som vill bli duktig på längdskidor? Ja, att ha tålamod, det tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Det tar tid att bli bra. Hej! Sitter bra? Ja. Har det gått bra att spela? Ja. Så man kom långsamt, så ta här. Nej! Alltså, lura mig! Fast det får gärna vara snyggt också, så ni vet. Det är rätt häftigt att under hela lilla sportspegelns historia så har vi rest runt i vårt avlånga land och träffat på massor av kids som har testat på massor av olika sporter. Och det här, mina vänner, det är bara några av dem. Spela bandy är laget och farten på isen. Och jag tycker det är väldigt roligt att åka skridskor och att det är en bollsport. Missa inte det här fina reportaget med Vilma och hennes bandyälskande vänner. Klicka in på SVT Sportlänken nedan och njuta av mötet med Vilma och en massa annat lilla skoj. Yes! Det här har aldrig varit Lillas signaturmelodi. Men det skulle vara rätt coolt ändå. Eller hur? Mm. Men den kanske mest kända lilla låten av dem alla sjöngs av ingen mindre än Robin. Robin. En av Sveriges största och mest älskade artister har även hon alltså haft en viktig del i Lilla Sportspegelns historia. Några minnen från Lilla Sportspegeln. Jag till exempel när jag fick för mig att jag skulle sätta på mig min pappas gamla badkostym som han hade fått någonstans ifrån och åka rullskridskor på ett kallt Djurgården en vinterdag för att påannonsera någonting som jag nu har glömt bort. Men jag minns i alla fall att det var väldigt, väldigt kallt. Hallå? Hallå, vad är ni? Nej, jag fattar inte. Jag fattar inte var alla tagit vägen någonstans. Varmt välkommen. Tack så hemskt mycket. Om jag ska välja någonting så tar jag när Zlatan skulle vara med en gång live i studion. Vi tackade och sa adjö till er tittare. Och då frågade Zlatan, okej, när ska det här sändas då? Och vi sa, alltså det var ju direktsändning. Så det har precis redan setts. Det är lilla. Alla är sig själva, alla kommer, alla vill vara med. Av en enda anledning. Och det är ju för att få
och hoppas att få så många barn som möjligt att idrotta och upptäcka glädjen med sportandet och att röra sig. Hur känns det att göra mål i svenska landslaget? Ja, man blir glad framförallt och man känner sig stolt alltså. Det har varit otroligt roligt att jobba med Lilla Sportspegeln under alla år. Träffa alla barn och ungdomar i deras idrottande i ett program som har tagit det på allvar. Och jag minns 10-årsjubileet på cirkus inför stor publik med Robin som var 13 år då och sjöng signaturmelodin. Där jag och en annan reporter fick vara Tom och Jerry och springa omkring i såna kostymer och busa ett helt program. Är de här busarna här igen? Det var ju väldigt kul. Ah, hej, är du här? Tom och Jerry, vad är det för tjaft? Annars var det när jag, Boa Orm, kom med i Lilla Sportspegeln. Då blev det ordning och reda. Guldet går till Belgien, silver till Rumänien och brons till Portugal. Och det var allt idag från Solimpiaden. Här är Boa Orm. Avsnitt i studion. Jag och Yvette Hermenstad var programledare för en program när Anna Lindberg, simhopparen, skulle vara gäst. Vi skulle hitta på något kul, in med en stor studsmatta och så ska vi hoppa och säga välkomna, jag och Yvette. Hamnar lite obalans, lite otakt. Yvette skickar ut handen, smäller till mig på ett väldigt känsligt ställe och landar själv lite snett och sliter sönder ledbandet i foten. Så det är två sargade programledare som sen ändå tar sig igenom det här programmet. Det var kanske mer dramatiskt för oss än vad det syndes i tv, men det var ju inte en helt lyckad start på programmet. Ja, ibland blir det knas i direktsändning. Något som även nuvarande NHL-proffset Niklas Bäckström fick känna på när han fick frågor om pucken han gjorde sitt första SHL-mål med. Hur är det att ha den här hemma? Det är skönt. Vi ska nämligen ha med oss någon på telefon. Felix Ekholm från Mantorp, tror jag. Hallå Felix. Hej. Hej. Hej Felix. Du hade en fråga till mig. Så där. Åh, det smäller där. Pingisrack, boxning kanske funkar. Ja, jag ger mig. Du är helt klart bättre än mig på bordtennis. Vilken utklassning. Skönt att få vinna mot dig. Du brukar annars vinna med mig. Men ja, inte i det här. Fast jag har ändå gjort fler lilla sportspegeln. Du ska fortsätta tävla. Det vinner jag på. Fler lilla, ja. Som programledare. Ja, men det har du. Men jag tror att jag vinner ändå. För jag var först. Jo. För att jag var med redan när jag var liten. Vi har ju vuxit upp med programmet. Och jag var med när jag var 10 år. Kolla. Så jag var före. Då är det dags att tävla och jag ska börja direkt med att säga välkommen till veckans tävlande som är Maria Wallberg från Stockholm. Hej! Tack, hej! Bra! Grattis! Tack så mycket! Skidorna klara och ryggsäcken klara, det var inte dåligt. Bra! Grattis! Tack så mycket! Ja, tack så mycket! Jättekul! Mm. Då ska vi se. Ja, Lilla Sportspegeln, det innebär för mig så mycket kärlek och idrott är ju något som jag har älskat i hela livet. Och som liten tittar jag på programmet och sen har fått jobbat med det under så många år. Och om man ska välja minnen, det är otroligt svårt. Framförallt alla som vi har mött i programmet, det bär man med sig för alltid. Så du ska tänka att du ska liksom ta upp benen så högt som möjligt. Mm. Och så kan du nästan gå ner på tå. Vad sägs om en utmaning i just häck? Selma mot Stefan, nu! Där är de iväg. En bra start av båda två. Så, och sen gjorde du liksom runt. Ja. Oh, vad kallar man det? Gjorde runt. Och jag ger mig på första bästa här. Vad heter du? Lukas Iversson. Lukas Iversson med ett jättebra nummer, 850. Ja! Bra! Selma, jag ska försöka att inte tappa dig. Vadå upp? Hon är ju uppe. Men du måste upp så. Men då blir det jättegott. Går det bra? Går det bra? Var så sen. Det här känns lite vemodigt faktiskt. Men det här var sista Lilla Sportspegeln någonsin i det här formatet. Men det blir ju mer sport nästa år. Men exakt hur det ser ut, ja, det får ni se då. Men jag vill också ta tillfället i akt
från mig och mina kollegors vägnar och tacka så mycket för de här fantastiska åren. Det har varit så givande. Men vad håller du på med? Hallå? Hörru, du ska ner till arkivet. Arkivet? Ska det arkiveras? Hallå? Hallå? Kära vänner, det här var alltså allt från oss på Lilla Sportspegeln. Vi tackar er alla för att ni följt oss genom åren och hoppas att ni haft lika kul som vi. Så medan superpingisproffset Maria matar bollar och... ja, Niklas fortfarande ligger utslagen efter träningspasset. Ja, så säger vi tack och hej. Vi ses nästa år då vi tillsammans med Lilla Aktuellt kommer bjuda på massor av sport. Hej då!